Det har inte undgått någon att vi haft en svagare konjunktur under 2012. Och det påverkar ju bemanning och rekryteringsbranschen, ingen tvekan om det. För Polias del så har vi tagit marknadsandelar på omställning. Växt också lite mer än marknaden på rekrytering, eller haft en lite bättre utveckling än marknaden på rekrytering, men har tappat på hyrsidan. Detta gäller huvudsakligen den svenska verksamheten, där vi tidigare varit organiserade i ett ganska integrerad organisation i Sverige. Vi har då valt att decentralisera organisationen för att ta fram intraprenörskapet. Så idag har vi 24 resultatenheter där varje chef har ett tydligt ansvar för kund och för sina tjänster och ser utvecklingen i ett resultat och i nyckeltal. Om vi börjar i Sverige, då har vi genomfört den decentraliserade organisationen där vi har fått fram 24 resultatenheter. Där vi tydligt ser ansvar i de resultatenheterna. Under fjärde kvartalet, eftersom marknaden var svag, så har vi anpassat kostnaderna. Så vi går in i 2013 med en anpassad kostnadsstruktur efter efterfrågan. Så det känns väldigt skönt att kunna gå in i 2013 och vara i balans. Vad vi också har gjort i Sverige är att vi har investerat ganska mycket under 2012. Vi har investerat i vår omställningsverksamhet och den är viktig i den här konjunkturen vi är i nu. Vi har investerat i Norrland, Sundsvall, Umeå, etablerat oss där. I gått in som ett första entré på studentsidan via Talent Eye och även fortsatt utveckla vårt Executive Search-bolag. Så vi räknar med i Sverige att vi ska ha ganska mycket som vi ska kunna fortsätta och utveckla och skörda på under 2013. I Tyskland har vi redan gjort ganska mycket. Vi är fine-tunade lite i fjärde kvartalet. Där ser vi att vi har en bra växt och tittar nu efter att få en bättre effektivitet i den affären vi har. Finland har alltid varit bra. I England så har vi skalat ner och gjort om bonussystem och haft en lite generationsväxling. Så där har vi en bit kvar i England. Men vi har vidtagit åtgärder som har goda möjligheter att nå dit vi vill. Jätteviktigt, basaffären. Basaffären och kunderna. Så att vi sätter definitivt kunden i fokus. Rekrytering och bemanning i fokus. Fortsätta med vår specialisering. Och skörda på det som vi har gjort under 2012.